jag. Nej, han gör inte det. Men mina syskon och min släkt gör det. De bara, det där är Daniel. Ja. Ja, men jag kommer ihåg, vi skulle åka till Thailand en gång. Och då skulle vi vaccineras. Och så kom pappa in, sätter sig med korten på. Så, och hon bara, du får ta av det. Men kör in den bara, ge dem skjortärmen. Kör in den i skjortärmen bara. Han tyckte bara att det ska gå fort. Liksom. Det är bara en skräck.